dra lite av honom. Få lite stretching. Lite stretch. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. Ja. Idag ska vi ha casting. Vi har fullt hus, fullt ös, 160 modeller på 4 timmar. Det brukar Texas göra normalt sett. Men nu är han sen. Ta ett snack med honom sen då. Vi är Pappstudio. Och vi är Sveriges ledande produktionsbolag för alla typer av moderelaterade event. Vi som företag, jag, Peter i Texas, vi är i vårt SE när vi får vara på och jobba under modeveckan. Peter Andersson var med och grundade modeveckan i 2006. Så det här är vår 20 eller 21 säsong som vi gör utan avbrott. Tja! Texas! Hej! Bättre sent än aldrig. Ja, bättre sent än aldrig. Klockan är 11:30. Jag äter en cashew och snart så drar vi igång. Vår trevliga kund pratar tyska. Zalando är här. De flög in från Tyskland igår. Där är Amanda Hörlin, fantastisk, ny, duktigt stjärnskott, stylist. You guys are fabulous. Det är oftast väldigt stor produktion för någonting som är under väldigt kort period. Det är oftast bara 10 minuter. Det finns ett adrenalin påslag i det som är väldigt spännande. Kommer du med modeller? Det är här. Det går bra. Alltså man bedömer inte på vem som är snygg och vem som är ful, utan man bedömer vem som passar till den looken man har tänkt till det varumärket. Många som har växt till sig lite, som man för något år sedan var lite för unga, men nu börjar växa i sina kroppar och bli mer och mer säkra på att gå och sådär. Så att, nej, men det känns jätteroligt. Det vi har kvar att göra nu, 9 dagar kvar till modeveckan, är att knyta ihop säcken. Så vi har de här castingarna som ligger som måste avslutas. Vi kommer sätta datum för fitting. När de modellerna vi bokar kommer in och så klär vi dem i rätt plagg. Vi gör inte det, men stylisterna vi jobbar med gör det. Hår och make-artister, så gör man hår och make-test. Så att allting är liksom förberett och klart innan modeveckan börjar. Så att när vi kommer där på plats så vet alla vad de ska göra. Kollektionen är där, stylisten är där. Man stryker, man klär på, man repar. Käka lite lunch, modellisning börjar. Så att det är en 3 månaders planering för någonting som ska klaffa på 7 minuter. All right, nu kör vi de sista.